Helt allvarligt talat, tycker ni verkligen att det är så kul att hoppa på mig på det här viset? Vi får se vad Vargfot vill göra och sen får vi väl se vad Lena och pastor vill. Men jag tror att jag får tala om det. Kommer det bli någon STT ikväll? Jag är ingen fuskare, ska jag säga dig. Vilken tid ikväll är det? Där är det någon som trycker tummarna ner. Okej, ja, det är väl tramspellrar det också, gissar jag. Aj, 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 aj. Det är fortfarande Vargfot som ska bestämma sig. För det är hennes tävling. Det enda som juryn gör, det vill säga jury 1. Nej, hon har ju inga ankomster till de räknesätten längre. Men Lena och sen pastor, de två. Och sen har vi någon annan jurymedlem också. De tre, om det inte finns fler, jag ska kolla i listan här så att jag inte missar något här. Jaha, det var en till. Nej. Lena, pastor, trollmagen. Vem är det? Det är väl de två, tre då som räknar resultaten då, skulle jag tro. Vi lyssnar på dem först. Och sluta håll på mot mig i chatten. Det är inte seriöst, har jag sagt. Hej världens finaste. Jag tänkte bara tala om att din jury 1, hon verkar visst ha tagit bort mig ur tävlingen. Jag menar, ska hon verkligen göra det? Alltså, hade jag varit dig så hade jag tagit bort jury 1 direkt. Och sen om de andra två, Kenneth och vem det nu är. Alltså, de håller bara på och tjafsar och tjafsar och tjafsar och åter tjafsar hela tiden. Alltså, det är inte... Jag vill ju vara med i STT ikväll, va? Men jag tycker faktiskt att nu får du verkligen bestämma dig här. Alltså, om du verkligen vill se mig som en möjlighetsvinnare så ska jag kämpa. Jag behöver ju tjej å andra sidan också något annat att tänka på nu ett tag, men jag ska göra en cover till dig. Men det gör jag inte när jury 1 sitter där, för uppenbarligen är det jury 1 som har blockat mig och tagit bort mig från chatten. Och det är ändå din tävling. Vill du ha mig eller inte? Leverantörskompaniet.